En husbil är både tyngre och högre än en vanlig bil. Därför bör du ta kurvor långsammare än med din vanliga bil. Även att bromsa tar längre tid. Därför ska du alltid vara uppmärksam under körning. På grund av sin storlek är en husbil känsligare för sidovindar. Du bör tänka på detta vid omkörningar och på broar och viadukter. Fordonet är även mycket högre än en vanlig bil. Det är därför viktigt att du tänker på frihöjden vid broar och tunnlar. Grenar, buskar och träd som sticker ut på vägen kan också utgöra hinder. Klipputsprång kan också medföra risker. Följ skyltningen. Fordonet är också bredare än vanliga bilar. Tänk på detta innan du kör in på smala gator. Markisen sticker ut utanför fordonets kant. Kör försiktigt. När du kör på färjor, kom ihåg att ditt fordon kan höjas bak till. Kör försiktigt. När du närmar dig en plats, kom ihåg att bakdelen svänger ut i kurvor. Om du tar till dig alla dessa tips kommer du få en underbar semester och en bra resa.